gammalt hederligt diamant. Nej. Nej. Vad gjorde jag precis? Åh! Hej på er! Det är jag som är Emsle och välkomna till min kanal. Vi kör lite Lucky Island idag som vanligt, så är det superroligt att spela förutom när jag råkar ut för fuskare eller att jag helt enkelt inte kan spela för att jag är dålig. Och jag ska vara ärlig, så är det oftast så. Det här är bra på den här banan. Nu slipper jag, jag tog som vanligt ett diamantkit och nu slipper jag faktiskt slösa mina diamanter och göra en pickaxe. För det är ett misstag som många gör på den här banan, att de tar inte en pickaxe och det finns ju... Nej. Det finns ju massa diamanter på den här banan. Och har man inte pickaxe, då har man oftast otur. Och ja, man klarar sig inte bra helt enkelt. Men det här tror jag faktiskt... Nej. Okej, nu upp härifrån. Nu om någon kommer och slår ut mig bakifrån. Det skulle ju vara just my luck. Okej, vad är den här nu då? Stone Sword 3, okej. Okay. Då gör vi ingen pickaxe. Nej, inget svärd och ingen pickaxe. Så vi gör en chestplate och vi gör, ska vi se här. Vi gör en, vad är det de heter nu igen? Crafting table. Och så gör vi en... och så kan vi väl göra en mössa. Så. Det här kommer... Okej, nej. Jag ska inte säga de där magiska orden att det här kommer att gå bra. Nu håller jag på att glömma. Mjölk? Mat igen. Så. Just det. Så tar vi det här guldblocket och gör... byxor jämt så länge. Nu är jag farligt länge kvar på den här ön. Egentligen borde jag så snabbt som möjligt ta mig över till mittenön. Alltså det är jobbigt. Den här banan brukar jag alltid spela in. Eller spela in. Jag brukar alltid spela så himla länge på den här. För okej, vi skyndar oss över här. Okej. Ingen pilbåge. Vad var det där? Vad var det där för vitt klet som flög? Det såg precis ut som... Jag ska försöka vara barnvänlig på min kanal. Så jag ska inte säga vad det där såg ut som. Men ni som vet, ni vet. herregud, vad var det för någonting? Oh shit. Har de gjort om här nere? Så här har jag inte ett... Alltså, jag har ju tur idag. Eller vad? Alltså, jag har som inte spelat nu igen på ett tag. För jag jobbar. Jag åker hemifrån 6 på morgonen. Kommer hem 5 på kvällen. Så när jag kommer hem, jag ska laga mat. Fixa i ordning mat till dagen efter. Så när jag... Wow, det är någon här. Det är bråk. Vi går upp här. Vad har du för någon jävla supergrej? Såg ni vad han svängde iväg mig? Alltså var det där legit eller? Okej, vi kör en match till. Jag hoppas på bättre tur den här gången. Jag ska... inte säga att det kommer gå varken bu eller bä i den här matchen, så får vi se om det blir bättre. För jag vet inte om det där verkligen var legit i förra matchen. Jag får sätta mig sen och kolla på inspelningen och se. Jag är inte så duktig på att se skillnad på sånt där när folk fuskar och inte. Jag sa ju det, hoppas att jag har... Så är det i början, för jag inte stöter på någon fuskare. Så kanske jag gjorde det. Jag vet inte om det var en fuskare, så jag ska inte säga det nu, men... Oj. Ah. Okej, lapisen... Oh my god! Men ni kan ju kommentera vad ni tror. Om det där var en
äkta snubba eller om det var en dum en. Men som sagt, som jag sa, jag tror inte att han säger klart det, men för jag jobbar ju som sagt och råkar hemifrån vid 6, kommer hem vid 5 på kvällen. Yes, armor, bra. Och då är det ju liksom hem, laga mat, sova, så jag hinner inte spela mycket alls när jag jobbar, utan jag fokuserar på att spela på helgen. Jag brukar vara så himla trött också. Men ja. Oj, nu glömde jag. Men jag hoppas faktiskt, jag hoppas att jag kommer få orken snart att faktiskt spela mer, för alltså det är ju så roligt att spela, men alltså man kan ju inte. Nej, som sagt, just nu har jag faktiskt inte tid att spela varenda dag. Nu redigerar jag ju faktiskt mycket videos också. Och det tar också sin lilla tid. Men jag tycker bara att det är så roligt, så det gör mig inte så mycket ändå. Så, nu har vi riktigt bra armor här. Gud, jag kan inte prata. Eller riktigt bra. Det vet jag väl inte riktigt om jag ska kalla det. Men helt okej faktiskt. Nej! Eller, jaha, det kanske inte var på mig. Oh, mamma mia! Jesus! Herregud, vad du ska... Shit, pommes frites. Okej. Okay. Åh, bröden där, herre. Nej, det ligger mina krukor. Okej. Okay. Det här verkar inte... Johan är rädd. Så, nej. Så, hejdå. Hur ska vi göra det här nu då? Frågan är om vi ska gå över... Om jag går här uppe så kanske han inte märker mig. Får vara lite sneaky. Jag vet inte om han kommer... Hur fasen ska jag göra det här nu då? Okej, okay. Nu här ska vi se. Jag tror han hörde mig. Han har 2 hundar. Oh my god. Nej, vad gör han? Åh nej. Vi gömmer oss här. Okej. Åh, hjälp. Varför skulle jag gå upp här? Okej. Okay. jag vet inte vad jag ska göra längre. Men gud, vad heter inte han egentligen? Jag ska försöka... Ja, vi tar han! Yes, nu ni. Dö då, era små hundar. Yes! Vi tog han bak. Nej. Alltså det här, jag sa det här att jag ville vara barnvänlig, men det här avsnittet har varit allt annat än barnvänligt, kände jag. Åh, herregud. Ja. Vi går över här nu. Jag var nog lite tyst där för att jag var så koncentrerad. Whoop! Okej, vi är 3 stycken kvar totalt och... Okej, vi går över här. Mamma. Ja, men du vet, att du skjuter mig så gör inte så mycket.
Det gör inte mycket alls faktiskt. Ja, vad gör du nu då? Ja, men du, sluta! Nej, jag tänker inte gå med på det här. Nej, du, alltså jag hatar människor som använder... Nej! Var jag så nära kanten? Alltså... Nej! Okej, vi avslutar med den här banan. Jag har inte kört den här på så himla länge. Och jag, alltså det här var en av mina favoritbanor. Den här och Portal var absolut mina favoritbanor förr. Men jag har inte kört den här på så himla länge. Knockback! Yeah, yeah, yeah! Oj, så. Och vet ni vad jag ska göra efter den här videon? Jag ska käka pizza! Det ska bli så gott. Okej. Chop, chop. Vad händer nu? What are you doing? Stop that now. Ja, nådde på mig en sån där. Okej, vi behöver två som är här. Och så hoppas vi på att... Oj, i lock och blocka där inne att vi får en... En sån här i silver. I järn heter det. Så. Ta den. För jag har en tur. Eller jag har en tur. Jag har en tendens till att alltid få. Okej. Okay, sån här void hole. I den här. Ooh. Inte o. Oh. Oj. Okej. Okay. Ja ja, vi kör så här. Vi gör ett gammalt hederligt diamant. Nej. Nej. Vad gjorde jag precis? Har jag. Tack, tack, tack. Tack för att du är så dum. Åh. Oh. Explosive, explosive. Freeze, explosive. Men gud, bara explosive. Herregud. Knockback. Och de ska på. Okej. Okej, nu ska du dö. Yes, yes, yes! I got her! Vi går över till henne. Och kikar vad hon hade i sitt inventory. Okej. ja. Hon hade inte så mycket trevliga saker att erbjuda mig. Men det är ju alltid något. Oh, man tackar. Så. Hon hade ju en vänta här nu. Backa bandet och gå tillbaka hem. Eller hem. Till våran lilla ö. För då tar vi så, så tar vi så, så tar vi så, så tar vi... Ett diamantblock är det inte. gör en mysse och så gör vi dojor. Ja. Yes. ah, försök inte ta mig. Nu kommer det säkert. Ah, oh, hacks. Han hade en grappling hook. Man tackar. Yes, yes, yes. Okej, okay, vi grappling... Nej.
Oh, den är fortfarande tagen härifrån. 99. Och ready to rumble. Oh, shit. Så. Aj. Aj. Nej, tack. Nej, tack. Okej, okay, där är en gubbe. Är det, vad är det för någonting? Oh, jäklar, vad långt. Nej, inte tillräckligt långt, men... Okej, okay, okej. Okay. Vi försöker bygga oss över här. Snabbt som bara den. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Okej, okay, det är någon här. Det är någon här. Yes. Nej. Du ska dö. Nej. Men jag hoppas att ni tyckte att den här videon var lite rolig. Om ni gjorde det så får ni supergärna tumma upp den här videon och kommentera. Och glöm inte bort att prenumerera och klicka på den lilla klockan. Så får du ha en superbra dag och vi ses i nästa video. Hejdå!